det här vilka år, jag körde nog 2% chans att komma fram. Men fortfarande, jag fightades och letade efter trial chambers i över 2 timmar. Men fick ingenting. At most så fick jag lite diamanter och emeralder. Men ingen heavy core. Oh my, okej. Jag fattar. Jag förstår hur det är. I understand. Ni dör ju själva bara ju. Ni suger på det här. Många strays är inte här. Oh my god. Men har vi 2 volt. Kom igen. Heavy core. Diamond chest blir som en enchantad.